Jag vet inte här. Jag vet inte här.
Österåker. Håll i axeln! Kom med axeln! Kom med axeln! Kom med axeln! Ja! Nej, vi står här då. Det är Alice. Hey. Stanna här. Vilken bra spelat, Ali. Hej! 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 Hej
stick, stick eller stick. Kolla Kalle, skåra, skåra. Ja. Bra. Hallå Isak, du ska gå med 10 år. Nej, det var inte så. Snälla, snälla, snälla! Kör! Kom igen! Följ med! Följ med! Här, Erik! Förlåt! Nick! Bra, bra! Hovar! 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 Är ni där? Är ensam, då ensam, kom och sitta. Ja. Ja. Bra. Kör. Kör jag så. Ja! Nej. Ja, faktiskt. Bra nu. Bra, bra, bra. Vi går där, hela vägen!
Thank you.
sluta. Ja. Precis. Kom igen nu IFK. Rotter!
Ska du hämta den då? Men upp! Ellis, Ellis! Här har vi! Ja, bra! Kör! Vi får hela vägen långt fram! Håll dem bara med! Bra! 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 Go! Hold it up, Joe! Go!
Jaga! Vika! Vänta! Här blir vid igen. Han pissar, pissar. Avvakta, avvakta! Han pushar, push! Ja, ja! Det är inte roligt. Mm. Ja, det är precis. Med foten är knät. Thank you.